Hej och välkomna i den senaste videon när vi körde Epics mot Rare, jag och Mr. Kasper. Så kraschade videon. Men vi kan ändå lägga ut den, kan jag göra. Men vi tänkte fortsättningen nu och vi körde klart fortsättningen på Djävulens bana. Och vi körde klart den videon och märkte inte att det hade kraschat. Så nu tänkte vi bara köra lite vanliga battles. Så joina nu Mr. Kasper. Jag kommer jävla snart. Alltså nej, vad gör du? Du kör med världens sämsta däck. Vänta, va? Jaha, vi kör två. Jag trodde vi skulle... Lägg inte skeleten mot den där för den tar ut det. Explode. Pekkan slog mig i luften. Åh nej, fan. Nej! Hjälp, Kasper! Jag kunde inte göra för jag hade poison. Va? Ja, jag hade poison. Så behövde jag inte göra. Ja, men jag tror Klockan är inte... 4, måste sticka. Ja, och videon hinner inte vara längre för den kommer krascha förmodligen sen, så hej!